jag mellan 10 och 20 kilo. Det är 6 rullor kvar nu. Det var inte kul. Som förra gången vi var samlade här och så att de killarna som har gjort testerna så är det våran härliga gladiatorbana som gäller. Börja med en gedigen uppvärmning först, kör lite drylands, få igång benen ordentligt. Ni andra tar en ordentlig uppvärmning, tester. Vart börjar vi, Claes? Börja med gripen. Ja, sen är det arrest, chins, dips, brutalbänk, 10-20-30 plus 150 meter. Inga hopptester. Den datorn vill inte vara med. Gött det här, va? Absolut. Pulsen är bort. Det är något annat. Du får ta en stålbalk eller något sånt. Med röven ner här. Vad heter han? Steinar Hoen, va? Steinar Hoen. Bra, Excel. Det är faktiskt bra det. Det är bra. Nu är man för idrott. Ja, det har vi sett för länge sedan, men nu vill de visa hur dåliga de är, en gång för alla. Hur mycket ser du fram emot det här idag? Inte mycket. Nej, men det är kul grej att göra. Hur mycket har du varit igång sedan du kom hem från VM? Hela förra veckan, så har varit en vecka på, så det här blir andra veckan. Hur känns det då? Nej, men det känns bra. Man är taggad och man vill bli bättre, så det är gott att vara igång med grabbarna igen. Jag återkommer samma fråga om en stund då. Gör det. Känns det, John? Känns bra. Känns riktigt bra. Inte lika nervös som Vikis, han har inte sovit igår. Så. Inför testerna? Ja, precis. Så att han gick och la sig sexan så du tänkte. Ja, det fick jag tänka på i och för sig. Nej, precis. Kör han en nya där på Svinsen? Ja, 19 fick du ihop, va? Ja, slog dem. Gött att ställa skåpet. Ja, precis. Skulle börja istället så hade jag lagt pressen. Hur är läget? Det är bra. Gött att vara tillbaka i gamla vardagen igen, eller? Det är det absolut. Väldigt bra. Ser stark ut, tycker jag. Ja, det blir ju bättre och bättre utöver, tänker jag. Du, VM. Vad tycker du gick för dig? Ja, det gick helt okej. Okay. Samma som laget. Vi vann två bra matcher mot Slovakien och Slovenien. Sen var det några lite sämre matcher, men allt i allt så var det helt okej. Okay. Hur lager du kommer hem till, lite skillnad mot det du lämnade inför VM? Vad tycker du om gruppen så här långt? Det känns väldigt bra. Nu har jag bara varit här en dag, men det känns som man känner alla grabbarna redan. Så det tror jag blir riktigt bra. Ja, Tollefsen står här redo för start. Väldigt laddad, precis upp från magsjuka här. Och där är han igång. Fantastisk kurva runt bollen, upp över. Fantastiskt, går jättefort över häcken där och ramlar nästan häcken. Och kom igen nu, Tollefsen, och det kan bli rekord, världsrekord, ja! Med. Runt bollen, kom igen. Kom igen, Maria!
Nej, jag missade tre. Johan Karev. Fy fan. Det var kul alltså. Var det så kul alltså? Då så killar, starta om 3, 2, 1, och kul! Det är bra. Kul. Det är tungt men kul. Du, Minsk förra året och några år tidigare. Skillnad mot att komma hit och träna lite eller? Ja, lite mer snack i alla fall. Det verkar som en lite skönare grupp att komma in i. Så. Det är gött. Förstår språk då. Det är alltid en fördel. Så trivs så rent. Ja, ser fram emot det här eller? Ja, jag har hört mycket grabbarna prata mycket om den här. Jag tror inte den blir så rolig men det ska till. Hur känns det, Magnus? Ja, det känns bra. Det är tufft. Det är ju två gånger per år man gör de här testerna. Så att, ja, man får försöka toppa formen här från dag. Så gå tillbaka till normal träning. För det är faktiskt inte så normal träning. Men det är väldigt bra att få ut på ett papper vart man ligger någonstans. Och ha något att sikta in sig på efter semestern här. Du som har varit med i några olika uppsättningar av Färjestad-laget, vad tycker du om lagkänslan i den här gruppen? Ja, det är helt klart bland det bättre. Vi kan ta det varm med kameran här så kommer du få se många leenden. Det är otroligt kul. Jag är superspänd inför vintern här och resten av sommaren. Det är roligt varje dag på ishallen och på övriga ställen där vi är och tränar. Så att, många, många roliga nya ansikten här som bidrar på ett otroligt fint sätt så här långt. Upp till blå, upp till blå. Magnus, den här är erkänt grinig den här, eller? Det här är, det ser enkelt ut men det är dagens värsta det är. Du får sån, eftersom att man böjer sig ner djupt i benen i varje sväng ser du, och sen ska du upp med farten igen så har du, både spyan är inte helt långt ifrån och så krampar du då givetvis. Så att det är 100% mjölksyra nu för det ser man ser på löpningen också. Jag börjar ta emot här. Så det är maxpuls. 34-81. Bra jobb, Nygga. Jag står inför sista. Inte prat med mig. Så pass. Ja, gänget kommer där bakom. Ser lite sliten ut efter dagens passklubb. Hur är statusen på grabbarna? Ja, men den är god. Det är bra energi på dem och de ligger i hårt. Men det är klart, när de har varit igång i en halvtimme så att de ser sliten ut när de kommer just nu, det hoppas jag på att de gör. En del har gjort tester, en del kört hinderbana. Du, skillnaden på fjolåret och årets upplägg. Ser du någon skillnad, du som har varit med en stund nu? Man tränar ju samma komponenter och samma kvaliteter, sen kan ju upplägget vara lite olika och beroende på vilka övningar och naturligtvis vem som står där eller vad som gör det. Men hockeyn är ju inte svårare än att en ska bli snabb och en ska bli stark och en ska bli smidig och dom. Så att den måste få med alla komponenter. Sen är ju upplägget lite annorlunda naturligtvis, att vi är tillsammans varannan vecka och vi är individuella varannan vecka. Det jag tänkte på, märker du någonting på killarna den veckan vi har lagvecka? Ja, det är klart att de har nästan längtat efter varandra naturligtvis lite grann, för att då har de varit borta och varit själva och sen så de kommer tillbaka på måndagen så har det hänt en massa saker och det blir ett himla tugg, och som det har varit nu de här veckorna så har det ju
kommit tillbaka fler killar som har varit på VM och det har kommit någon nyförvärv som har varit här den måndagen när man kommer tillbaka till gemensam vecka. Och det innebär att det är lite nya ansikten att träffa igen. Så att det är klart att det finns det en skillnad i att en inte ser varandra varenda dag. Men nu är så gott som alla här. Det är några som är ute på lite äventyr fortfarande. Ja, det är det. Vi har ju våra transatlanter och så har vi Milan som är i sina hemländer och sen har vi Joel som är i Buffalo på en NHL-combine. Annars så har vi gänget här. Oh, känns bra. Lite andfådd. Nio varv i hinderbanan tar. Men det känns bra. Skillnaden på fysupplägget från i fjol och nu, vad tycker du om det? Nej, det är bra. Det är bra. Man får lite återhämtning varannan vecka och kanske har på lite hårdare när lagveckor. Man får lite mer tryck i det känns som och lite mer utveckling, så att, det känns bra. De nya som har kommit in, vad har du att säga om dem? Nej, bra killar allihopa tycker jag. Det känns som de har kommit in i laget väldigt bra och tycker att vi kan ha roligt allihopa tillsammans, så att det känns bra. Kan man pusta ut lite nu då? Ja, det blir det.